You're welcome. Thank you, sir. You're welcome. Eller god eftermiddag. Det är den 3 oktober. Ja, det var. Ja. Nej, jag tror att du får vinka lite längre ner. Så, där är Karo. Idag ska vi typ, eller vi hade tänkt att sola idag. Men det blåser så jäkligt mycket ute. Så vi får se om vi håller oss kvar på stranden. Eller om man blåser bort. Vi rullade 100 meter från hotellet. Och vi höll knappt på att ta oss hit på grund av att det blåste så mycket. Hej! Hej! Det går inte att sola. För det finns ingen sol. Nej, det finns ingen sol. Sen så är det det typ blåser asmycket. Ser ni på vågorna där ute? Det är tydligen något oväder ovanför Bahamas som vi drabbas av. Alltså det blåser extremt. På vägen upp hit så vi fick typ hålla i oss i palmerna för att inte flyga bort. Vi hade ju tanke om att vi skulle sola idag och bara chilla. Men vi rullar ner till Lincoln Road och ser vad som händer där och hoppas att vi inte blåser bort på vägen. I så fall så finns vi någonstans mellan USA och Afrika om ni vill leta efter oss. Vi hamnade på Starbucks på Lincoln Road. Egentligen för att vi ska kissa, men man måste köpa någonting och för att få använda toaletten. Så att då passade på att köpa en bagel och iste. Vad heter ni på Starbucks? Jag heter Adam. För att de kan inte uttala Mattias. Hej, hej! Tja! Onsdagen den 4 oktober är det idag. Mm. Och världens oväder fortfarande. Det turkosa havet som ska finnas vid Miami finns inte idag. Det ser lite så här grönbrunt ut. Det är kanelbullens dag i Sverige så att vi tänkte åka och försöka hitta någon Swedish kanelbulle någonstans på något sätt. Swedish kanelbulle. Ja. Så det får bli dagens uppdrag. Men nu ska vi äta lunch och vi ska åka till Sbarro där vi ska äta riktig amerikansk pizza med pepperoni. Och du ska väl äta med ost? Ja. Men i varje fall, jag har ingen hatt idag för att om jag skulle ha haft hatt idag så skulle den ha blåst bort. För att vinden är så stark. Det tokregnar hörni. Vi har kommit fram till att vi hittar nog ingen kanelbulle så vi åker till Dunkin Donuts och köper munkar istället.
Hur låter det? Toppen! Då kör vi på det. Det är jag som är bakom istet här. Vi har hamnat på Dunkin' Donuts där vi firar kanelbullens dag. Du har redan smakat en donutbulle. Den var lila. Var den god? Ja, helt okej. Jag tänkte ta den här som... Jag funderar på vad det där är. Den ser ut som hundskit. Hundskit, ja. Ja. Det smottar gott. Var det gott? Smakar hon skit? Nej. Men den var torr. Så, då lägger vi den där. Vad torr det var. Men var din inte torr? Halv. Men den gick att äta. Den där ser inte ut att vara torr. Jag tar den här. Men den här är också torr. Alltså... Man kan inte gå på Dunkin' Donuts och torra munkar. Ja. Alltså varför valde jag de sämsta för? Om ni tycker att kameran hoppar är för att bordet skakar. Så. Nu är du som Safira ungefär. Nej. Så, nu är vi tillbaka. Tror jag. Nej, vänta. Jo, när vi skulle spela in en testfilm med Bubs chockskallar. Så hade vi vår katt Safira med i bilden. Och hon bestämde att kameran skulle ligga på sängen. Med linsen neråt. Nej, linsen uppåt taket. Så att hon kunde bli filmad. Den finns här i... Som en egen film. Ni kan kika på den. Törs man smaka den här? Det är en orange historia. Som ser ut så där. Inte den med prickar. Utan den som ser ut som orange mjöl. Jag ska smaka den nu. Så får vi se när jag överlever. Alltså gud vad hög musik det här. Ja, skål då. Ja, men det smakar något annat också. Nej, tack. Inte när det ser ut så bra. Jag har orange i munnen. Hej. Hej. 5 oktober, torsdag. Vi skulle egentligen ha åkt ner till stadskärnan i Miami
för att rulla runt där och kika, för vi har aldrig varit där. Vi har bara åkt förbi. Men det regnar hela tiden. Så att vi tänkte att vi åker upp till Aventura Mall och går runt där. Aventura ligger mellan North Miami Beach och Hollywood. Ja, nu har vi kommit till Aventura Mall och det första vi gör är att vi tar såna här kringla. Jättegod, alltså de är nygjorda och jättegoda. Det är ett måste när man kommer till USA och köpa Auntie Annie's pretzels. Nu är vi på Starbucks på Lincoln Road, tillbaka på South Beach. Vi tyckte att affärerna på Aventura Mall var ganska dyra av sig, så att jag hittade vår favoritbutik, Ross, som säljer typ asbilliga, det kanske man inte får säga, jättebilliga kläder. Och jag har handlat en hel del den här veckan. Men det var inte det jag tänkte komma till. Jag tänkte komma till att jag ska testa den här Starbucks Cold Brew. Cold Brew. Det är alltså iskaffe som tydligen ska vara fantastiskt god. Så vi får se. Det vrider sig i munnen. För att det är så liksom... Jag vet inte riktigt var någonstans den här ska vara god. Det var tur att jag tog en liten. Fast en liten i det här landet är ju gigantiskt. Men skala. Vill du smaka? Nej, tack. Tjena! Vi har inte filmat någonting idag för att... Vi har inte gjort något. Vi är tråkiga. Nej, men grejen är, det har regnat igen. Men imorgon hoppas vi att vi ska kunna åka in till Miami staden. Och filma där. Lilla stunden när vi satt vid stranden så var det några som gifte sig, så det kändes inte jättenice att filma då. Vi är på Taco Rico, som är vårt stammisställe, fast det har flyttat. Fast det är fortfarande vårt stammisställe. De serverar tacos. Nej, jag tror de serverar sushi. Och vi har fått lite till... Oj, nu... Jag har fått lite tilltugg, lite nacho chips. Här. Världens godaste dryck. Typ Fanta. Ja. Fast godare. Och sen så har vi fått lite såser. De här två var heta. Och den här var mild. Om vi ser ut som att vi har julgransbelysning på oss, så är det för att en bil står och blinkar. Det här var ingenting mot när polisen tog och blinkade. Nej, de höll på att ta någon drogmänniska borta vid Lincoln Road. Alla är höga som höger, så. Oh, Jesus. Jag börjar tro att fredag är någon sån här weedfredag där alla röker på. Det luktade till och med hasch inne på vårt hotellrum. Ja. Jag bara, fan vad det luktar hasch. Och sen när jag öppnade dörren för att titta, då stod hotellreceptionisten precis utanför dörren och bara... Hej! Hej då! Det är inte vi, klick! Så här är det. Att det kom en orkan och störde vår
vår reseplanering. För vi hade ju tänkt att ta med er på och träffa kaninen, vill jag säga, kängurun. Mm-hmm. Och vi hade tänkt att ta med er till Miami Sea Aquarium och till Miami Zoo. Men alla de är stängda för att orkanen har förstört jättemycket av Miami. Så att därför det blir lite så här hattigt med... Bahamol? Yeah. Thank you. Thanks. Vad är det där? Det är din burrito. Nej, jag tror jag inte på, för det här är ingen tallrik. Och min tallrik ser jättestor ut. Det är den också. Ja, men syns inte jag. Ja. Så. Jo, så orkanen kommer förstöra det. Jag tror att det är som en tumbrerulle. Då har de andra förstås att man inte upp. Vi fick jag tror att det är allt möjligt i där. Ja, vi fick ju någon sån här typ dricka. Ja. Aj, den är jävligt sönderbränd. Det ser ut som pannkaka. Ja, så våra vloggar har blivit lite hattiga med tanke på att det vi har planerat att göra och visa er är inte öppet. Det vi kan göra det är att vi åker in till Miami då och visar runt lite där och visar kanske på Bayside Market. Så har vi bokat en resa till Los Angeles. En helt så här... Nu ska jag inte säga att den är jättespontan, men den blev lite spontan. Det är en bonusresa för att vi samlar SAS Euro bonuspoäng. Så då kan man växla in de poängen man får mot resor. Så det ser jag fram emot. Jag har aldrig varit där. Så det ska bli intressant. Men jag hade inte varit här heller när jag träffade dig, men jag har varit här fyra gånger. Mm. Men jag hittar katter. Mm. Som vi gärna vill ta hem egentligen. Mm. De bor, det kan vi också berätta, att staten Florida har placerat ut hundratals, världens bil också. Det är lite kul, säger de. Gratis studielampor. Tackar vi för. Värsta penisförlängaren. Men nu är polisen här. Vi skulle också berätta att staten Florida har placerat ut hundratals katter på stränderna för att hjälpa till att hålla rent från ödlor och möss och råttor och sånt som katterna äter. Så att de jobbar åt staten kan man säga. Och bor gratis. Men det är bara lagligt i Florida. Ja, yeah, great. You guys need anything else? No, we're fine. Any ice for the sodas or anything? No. No? Okay. Thank you. Så de är... vaccinerade och steriliserade. Och det är så jättegulliga kattungar som går runt på stränderna. Så en kväll såg vi... Snuten kvar då? Ja. En kväll såg vi 25 katter på en och samma kvadratmeter. Kolla i benen. Nej, dag. Här. Ja. Vad är det med den? Jaha. Ja, nu. Det var dåligt att röka på idag, ser du. Nu, här står polisen med det. Han bara, oh shit. Nu fick han panik. Ja, men ser du inte? Jo. Han blev överkörd av. Mister pårökt. För att han såg att polisen var här och det var inte alls bra. Så, oj, du.
tycker att vi ska flytta på. Ja, och han hade någon i baksätet som tittade fram också. Han ska in här. Okej. Alltså, fick han körkort i kortfläktspaket eller? Ja, det är eftersom han är pårökt. Ja, nu kom man på att det kanske var en bra idé att åka ifrån polisen. Det är synd att ni inte såg det här, för ja, nu kommer polisen efter honom där. Två stycken också. Tre. Tre stycken polisbilar efter honom. Han bara, oh shit, men jag måste stanna här och vända lite och tuta lite så att jag hörs också. Han såg ju inte låg ut precis. Nej, inte när han hade redan på huvudet. Inte tagit misstänkt. Och sen säkert en prostituerad i baksätet. Och där är det någon prostituerad som står och viftar med tuttarna. Det händer mycket här i Miami. Men kan man vara så jävla dum så att man försöker parkera här? Och sen tutar man på polisen. Ja, sen, nej, nu drar jag. Ja, för nu ser jag att, oj, nu kommer de efter mig. Gillar du den här filmen? Gör tummen upp. Och prenumerera gärna på vår YouTube-kanal om du inte redan gjort det. I nästa film så kommer vi bland annat åka in till Miami. Det ska bli intressant. Där har vi aldrig varit. Fast vi har varit på Miami Beach 4 gånger. Det ska bli intressant. Vi ses i nästa film. Hej då!